Smaka macka. Ska jag öppna den? Tar du i den då? Ja, dansa då. Nej, inte så så. Vad har den gjort? Vad har den gjort? Sen blev du sur. Det kommer ju mer, det vet du ju. Oj! Ska du inte springa och dansa då, Sam? Ska du springa och dansa? Ja, gör det då.